välkomna till kökets middag. Idag står jag här och är lite extra glad för nu ska jag göra en av mina favoriträtter som jag ofta gör till helgen. Jag ska göra vitlök och rosmarinrostad potatis, perfekt stekt ryggbiff och till det här den absolut godaste chimichurrin jag vet. Och jag börjar med just potatisen. Nu hyvlar jag potatisen tunt och sen så lägger jag ner den i vatten och det gör jag för att stärkelsen ska dras ur. Sen kommer jag torka av dem i en hushållshandduk så att de blir torra och sen på plåten. Och när de väl ligger på plåten så kommer jag göra en olja som jag har vitlök och rosmarin i. Och de ska få puttra ihop för att smakerna från rosmarinen och vitlöken ska liksom få ta smak i oljan så att den sen tar smak i potatisen. Nu har jag hettat upp olja här, haft i krossad vitlök och plockade rosmarinblad. Och de här får ligga och småputtra lite så här. Man ser hur det puttrar verkligen. Men det ska inte brännas, därför om det här bränns, då blir löken, eller vitlöken, bäsk. Och det vill vi inte ha, att oljan ska bli bäsk. Chimichurri, en sydamerikansk sås med bas olja och örter och syra. Man kan i princip ha i vilka örter man vill och smaksätta den som man vill. Men idag gör jag min favorit och då kommer jag ha mycket persilja, sambal oelek, citron, schalottenlök, vitvinsvinäger. Jag kommer göra den här ganska syrlig, lite stark. Ah, den är så god och ni bara måste prova. Jag gör den varje helg. Den är lite stark, syrlig, ändå rund, mycket smak. Ja, den är färdig, den får stå här och vila. Ju längre den får vila, desto mer smak. Potatisen är i ugnen. Nu ska jag visa er hur man steker kött till perfektion. Och det är lite petigt om man ska få den här perfektionen som jag pratar om. Jag har i lite olja, lite smör. Sen har jag bara salt på köttet, för peppar kan brännas i den här varma pannan. Så det drar jag på efter när den är klar. Sen gäller det att ha koll på temperaturen. Jag ser ungefär så här, ja, men den här ska steka så här länge på varje sida. Men det är inte alla som gör det. Då använder man en termometer och jag vill ha upp köttbiten till ungefär 53-54 grader. Sen när jag har stekt dem och de har fått färg så kommer jag gå in med lite smör, en krossad vitlöksklyfta, lite timjan för att få upp smaken på köttet. Och sen ska den bara få läggas undan för att vila en liten stund innan man trancherar den. Potatisen är färdig, köttet ligger här och vilar, chimichurrin står här och frestar mig, jag vill bara hugga in. Och vill ni också göra det här receptet så hittar ni det på köket.se. Ha en strålande dag. Hej då!